Vi inleder dagens sändning med att rapportera om de tragiska händelserna på gymnasieskolan IBC i Nacka. På skolan råder total kaos efter att eleverna nåtts av det tragiska beskedet om att årets Lucia-tåg ställts in. Vi har med oss vår reporter Fabian De Geer via länk. Ja, det är otroligt rörande att befinna sig på gymnasieskolan IBC idag. Eleverna gråter blod efter att mottagit beskedet från rektorn i morse. Just nu står jag här med en elev. Du är i livesändning i SVT. Kan du beskriva dina känslor? Jag vet inte hur jag ska klara den här julen. Jag orkar inte mer. Som ni märker är eleverna fullständigt förstörda efter beskedet. Tidigare i morse såg du en intervju med rektorn för IBC, Oskar Sjögren. Vi tar och tittar på det. Hur kommer det sig att du har valt att ställa in årets Lucia-tåg? Jo, nej, men det är så att vi har uteslutits ur Rytmus Lucia-tåg. Så då har vi valt att inte lägga tid och kraft på att arrangera ett eget det här året. Menar du att du inte har någon strategi för hur du ska kunna ta hand om alla de gråtande eleverna som inte kommer kunna ta sig igenom julen det här året? Jag erkänner. Vi är sämst. Jag är sämst. Du är sämst. Vi på IBC är sämst. Jag fixar inte det här längre. Alltså, det går inte att ha ett Lucia-tåg. Det går inte att sjunga på både engelska och svenska samtidigt. Det låter helt förjävligt. Där, kära tittare, har ni sanningen. IBC lämnar sina elever vind för våg. Bara för att inte det kan koordinera ett Lucia-tåg. Det är vad jag kallar ett svek. Så här ser det alltså ut på IBC i Nacka. Ska våra rektorer få bete sig så här? Ska elever sitta gråtandes i korridorerna? Diskussionen fortsätter efteråt på facebook.com/wearethecore. Nästa nyhetssändning är klockan 14. Nu går vi vidare till vädret.